Prova inte det här hemma. Förutsatt att ni bor i en bunker. Då har jag mätt ut platsen för vart jag tror kabelutgången kommer vara. Den närmast masten. Så vi ska faktiskt, nu ligger solen på lite väl mycket tycker jag, men så fort det blir lite skugga så ska vi försöka gräva upp den här. Se vad vi har att göra med. Under tiden som vi väntar på vädret så ska vi faktiskt klättra upp i masten och ta lite bilder. Så häng med upp. Så här halvvägs upp i masten då, så är det kanske dags för en liten mastvlogg. För det första är det uppenbara, jag klättrar utan skyddsutrustning. Prova inte det här hemma. Förutsatt att ni bor i en bunker. Men givetvis så ska man ha klättringsutrustning. Det finns med i materiallistan för bunkern. Men tyvärr fanns inte den utrustningen kvar här. Men jag kör på, det har gått bra hittills. Det har gått bra de gånger jag har försökt hittills, heter det kanske. Den värsta incidenten hittills var när jag klättrade i ett kameratorn på Färjestadtravet. Men när jag hade kommit nästan högst upp i masten så började det droppa i håret på mig. Jag funderade på vad det där var en väldigt kort stund och fortsatte. Lyfte på luckan och konstaterade att det var en skata som hade bestämt sig för att gå upp och dö där uppe. Så det var liksom både förruttnad skata och små vita larver som hade regnat i huvudet på mig. Här tror jag det här kommer bli bättre, för här är nämligen galler i toppen så jag kan se. Ja, det blir inga otrevliga överraskningar helt enkelt. Men ungefär halvvägs upp. Snart kommer vi upp till antennerna. Och det ska bli lite spännande. Men då får vi klättra på lite. Och där har vi nått toppen då. Här har vi VHF-antennen som hänger. Och vi har även radioantennen, tv-antennen. Men nu tror jag att jag har de bilderna jag behöver. Tanken var att jag skulle koppla in den här antennen också. Men ja, jag skulle haft med någon pinne eller något, för jag når inte nu. Så jag får komma tillbaka en senare gång med skyddsutrustning naturligtvis. Så det är bara att klättra ner igen. Så där, skönt att vara på jorden igen. Nej, men jag kan inte understryka dumheten i att klättra utan skyddsutrustning. Jag är inte höjdrädd. Jag känner mig ganska trygg när jag klättrar i en sån här mast. Problemet är bara, vad händer om man av någon anledning skulle svimma eller ett sjukdomsfall eller någonting? Då är det 20-25 meter fritt fall egentligen. Så det är ju en fruktansvärt dum idé egentligen att klättra ensam utan skyddsutrustning. Så det kommer vi aldrig göra om, utan nästa gång ska vi handla lite innan vi åker hit. För det kommer bli nästa gång, för antennen, VHF-antennen, är inte inkopplad i kabeln ner. Och den hängde för långt ifrån masten, jag vill inte klättra på utsidan av masten. Så det får vi titta på nästa gång. Men nu vet vi att den finns där i alla fall. Vi har fått lite line of sight foto också. Vilket är jättebra. Det är fortfarande precis lika varmt, men jag tänkte att vi skiter i det och så gräver vi i alla fall. För jag vill hitta den där. Jag har mätt ut platsen och ska vi gräva där. Jag vet inte exakt hur djupt det är. Hur mycket jord har man lagt på toppen av bunkern? Jag vet faktiskt inte. Man skulle kunna titta på ritningarna, men de ligger i bunkern och jag är här.
Och, ja. Jag spadar hellre. Ja, det där var ju långt djupare än vad jag hade tänkt. Antingen är det djupt eller så gräver jag på fel ställe. Oavsett så är det för varmt för det här nu. Så jag går in i 16 grader kalla eller varma eller vad man kallar det, bunkern och kollar på ritningarna istället. Fyllnadsmassor. Matjord minst 50 cm. Det är djupt. Nej, Televerket har fel. Det finns helt klart en teleledning. Enligt ritningen så ligger då genomföringarna 2,5 cm från toppen på reservutgången. Och det här är skala 1-50, så det innebär ju då att vi har 125 cm från toppen på luckan. Det är djupare än vad jag hade tänkt mig. Vi får gå upp och mäta. Men om jag inte minns helt fel så ligger ju toppen på reservutgången i höjd med marken. Och om så är fallet så är det nästan 1,5 meter att gräva. Känner jag någon i Torsby med en minigrävare? När jag ändå är här så... Jag fick frågan i förra videon. För jag nämnde nämligen Radio 70 där. Och givetvis så har jag dem här också. Så det är en stationsradio. Utvecklad för analog och krypterad kommunikation på runt 70 MHz ungefär. Och den här har en separat mottagare och sändare, vilket innebär att man kan använda den för duplex-funktion. Det vill säga att man sänder på en kanal och tar emot på en annan. Till den här så finns det även då en manöverenhet som då operatören använder för att kontrollera sändning och mottagning av radion. Vilket man då gör i den här telefonluren. Och precis som jag drog mig till minnes så ligger ju nödutgången precis vid ytan. Vilket innebär att det här hålet som nu är 40 centimeter djupt kanske behöver bli 1,20, 1,25, 1,30. Så jag lyckas bli trött och jag har retat upp ett gäng myror. Det är fan pissmyror. Jag måste ändå säga att vi har lärt oss en hel del bra saker i det här avsnittet. Läs ritningarna innan du börjar gräva så blir du inte trött. Och klättra inte utan utrustning. Det blir bara dåligt. Såg dessutom att masten inte var kontrollerad sedan 2011 så att det kan vara dags att göra det igen. Så då fyller vi igen hålet igen. Och sen går vi in i bunkern och ska vi städa av lite grann.
Så, lite snyggare. Jag har faktiskt ägnat väldigt mycket tid att ta in saker i bunkern men aldrig ta ut någonting. Så det var ganska skönt att få iväg en hel bil med gips och isolering. Som bara ligger och liksom är i vägen in i bunkern. Nu är det skönt att nu är det borta. Slipper vi det. Det sista vi ska göra innan jag åker härifrån idag, det är att sätta på ett nytt hänglås på masten. Så inga obehöriga klättrar i den. Låst, säkert. Det gamla assalåset hade rostat ihop helt och hållet så jag fick ta och slå upp det med en kofot. Tack så jättemycket för att ni väljer att lägga er dyrbara tid på att titta på mina små hobbyprojekt. Prenumererar ni inte redan så gör det. Gilla, kommentera, ge mig tips, idéer. Nu ska jag packa ihop och åka hem till Sunne. Förhoppningsvis via sopstationen så jag kan slänga av lite skräp. Härligt! Tills nästa gång. Ha det bra!